Det har blivit dags för deltagarna att leka Kiss, Tell and Guess. Killarna har försetts med de här väldigt fransiga ögonbindlarna. En i taget får sen alla tjejer gå fram och kyssa en eller flera killar. Och sen ska killarna gissa vem det var som kysste dem. Så nu är det upp till bevis, grabbar. Har ni koll på tjejernas andedräkt? Det var kul att pussa på Adrian. Det känns som att man kommer närmare varandra då. Det är ju det jag vill göra också. Vem var det som kysste er? Jag tror jag vet. Okej, okay, Celine. Ja, Celine. Celine. Fan, vilken ljus. Juicy. Ja, riktigt juicy. Smack. Vem tror ni kysste er? Jennifer tror jag. Det luktar Jennifer. Det luktar Jennifer, var det sant? Kysslekar hyllas ju. Kul att folk tar för sig och inte vågar liksom bara kyssa sin partner. Vem tror ni er kyss var ifrån? Lisa. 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 Rolig lek. Härliga kyssar. Här tar man för sig, va? Okej då, killar! Vem tror ni att ni har fått en kyss ifrån? Jag tror jag delat säng med henne, Frida. Ja, alltså, jag har ju inte kysst Frida ännu, så att jag blev överraskad där. Jo, men Frida kysste bra. Nej, det var en bra kyss. Nickis kyss var väl den bästa. Nicky. Kyssleken är över och medan ni får se de här bilderna på dansande deltagare så skickar vi in städarna för att torka upp all saliv.